Fy fan vad varmt det är. Andas. Nej men det här går bra. Det är ju det här man har längtat efter hela vintern ju. Äntligen är det sommar. Såja. Nu blir det svalt. Fattar du på mig? Nej men jag svalkar mig bara lite grann så det blir lite behagligt. Det här går bra. Jag kan inte svalka någonting, det ser ju bara patetiskt ut. Nej men jag ser fan inte patetiskt ut, jag svalkar mig bara lite. Jag blir jättesval när jag gör så här. Jag tror alltså på riktigt att du kan svalka dig bättre än jag kan. Victor, jag vet att jag är bättre på att svalka mig själv än vad du är. Du kommer aldrig kunna bli lika sval som jag är just nu, Victor. Vad säger du om jag säger så här? Vad fan är det där för någonting, Victor? Det här är en sak som både sakar men också gör att jag ser elegant ut. Det ser ju för fan skittöntigt ut, Victor. Plus att jag tror fan inte det svalkar bättre än vad det här gör. Och så seriöst har blivit något seriöst fel med din hjärna om du tror att dina händer kan svalka mer än det här. Vänta du bara. Nej men vad fan ska du såhär se mig? Det här är en handhållen fläkt, Victor. Och den kommer kunna svalka mig hur mycket som helst. Plus att jag behöver inte röra handen en enda millimeter. Ja, men vad ska du göra när batteriet har suttit över? Ja, det har du inte tänkt på. Ja, men, nej, men Victor, den kommer ju hålla rätt så länge. För den drar ju ganska lite batteri. Hur länge räckte det, sa du? Ganska. Och hur länge höll den? Rätt så. Ja, just det! Spring då! Spring till mamma! Kommer aldrig bli lika svårt som jag fattar! Emil! Den här kommer aldrig få slut på batteri! Plus att den svalkar fett mycket alltså! Ja, men du måste ju röra dig fram och tillbaka, Victor. Det är för fan skitdåligt alltså! Skitdåligt? Vad snackar du om? Då får jag både svalk och motion! Vad gör du nu för någonting? Jag beställer en sak. Vadå för någonting? Men vad? Vad är det här, Emil? Emil, du måste berätta för mig, Emil! Vad fan är det där? Det här är en portabel AC, Victor. Vet du hur mycket den svalkar, eller? Den svalkar fett jävla mycket! Nej, det är bra, gubbar, alltså! Upp med lite mer, upp! Vad fan är det här, Victor? Upp! Nej, perfekt! Tar du från sig? Vad är det för man och kvinna? Nej, det där är inget speciellt. Håller på att sätta upp en liten platsbyggd AC bara. Platsbyggd AC? En liten AC som är 10 gånger bättre än den där patetiska portabla AC:n. Ja, det är bra! Det är bara så sen så slänger ni upp den där och så bara, ja. Vad håller du på med nu då? Vad är det där för någonting? Nej, men det där. Det är bara min alldeles egna privata frysanläggning. 10 000 gånger svalare än din pissiga jävla AC! Va? Fan ska du göra nu, Victor? Du kommer aldrig kunna bli lika sval som jag är. Fattar du det, Victor? Jag har en detonator till alla världens kärnvapen. Va? När jag klickar på den här knappen, Emil, så kommer alla de bomberna sprängas. Och då kommer någonting som kallas atomvinter. Nej! Nej! Och det var så jorden föll in i en ny istid. En istid som skulle komma att vara i tusentals år. På vägen har jag varit tvungen att anpassa mig efter det nya landskapet. Jag har lärt mig jaga. Jag har lärt mig vara i tält. Och jag har framförallt funnit en ny väg. Det här är vad toxisk maskulinitet leder till! Och jag har fått betala dyrt. Jag vann! Det är så jävla svårt! Jag är bra! Jag är en kralare! Nej,
Nej. Nej! Gilla och prenumerera på kanalen.